Ja, alltså håret är tillhör ju de saker som vill växa, ta större plats och liksom utvidga sig mer och mer. Och det gäller ju egentligen allt här i världen, att alltid liksom växa och ta större plats. Allt utom mobiltelefoner. Därför att mobiltelefoner, de blir liksom bara mindre och mindre, och ju mindre de blir desto viktigare blir de. Och det börjar bli lite irriterande, därför att vi har på något sätt börjat prata som om vi vore mobiltelefoner idag. När vi ska vara lediga nu för tiden, då säger vi så här: ja, det är skönt att få vara ledig och få ladda upp batterierna. Och då ladda upp batterierna. Alltså, går vi tillbaka så där 10-15 år i tiden, då var vi mer som, då var vi mer som gamla bilar, och då identifierade vi oss med bilarna, och så vi så här: ja, det ska bli skönt att vara ledig och få varva ner. Men ni märker, vi tar till oss det ungefär som om vi vore produkten. Och går vi tillbaka ytterligare så där 15-20 år, då har vi som gamla släpvagnar. För då sa vi ju så här: ja, det ska bli skönt att få ha semester och få koppla av. Alltså ni märker, vi blir en del av produkten på något sätt. Det är det som marknadsförarna vill. De har kommit långt. Men det värsta är egentligen inte att vi börjar då tala om det här med att ladda upp batterierna. Utan det värsta är att vi har börjat faktiskt, eller rättare sagt, mobiltelefonerna har börjat heta som vi. Sonny Eriksson. Jag gick in på en IRO och så kollade jag hur många män som verkligen heter Sonny Eriksson. Och det är alltså 69 män som dagligen går omkring och säger: hej Sonny Eriksson, heter jag. Hej Sonny Eriksson. Nej, jag har Nokia. Det var. Sonny Eriksson, hej. Det är så himla kul. Och tänk om en av de där Sonny Eriksson går på konferens eller någonting. Och så hälsar han: hej Sonny Eriksson. Och så träffar han Claes Olsson. Hej Claes Olsson. Hej Sonny Eriksson. Alltså... det är kanske så att de fattar tycke för varandra, de där bägge männen. De fattar tycke för varandra. De kanske vill skaffa sig Kjell & Company eller någonting sånt. Tillsammans. Vem vet? Alltså det kan ju hända. Men då får de inte det. Då får de inte det. Inte för att de då skulle vara homosexuella, utan för att det är mot konkurrenslagstiftningen. Så kan det vara, mina vänner.